det här tåget som går efter oss. Tåga. Thank you.
mina damer och herrar. Vi är nu på rullningen mot första uppehåll som kommer att bli Nyköping. Alldeles strax så kommer personalen i de snygga rosa tröjorna att ta sig igenom tåget för att kontrollera era biljetter som ni köpt på Saga Rails hemsida. Vi skulle vara tacksamma om ni hade mobilerna till hands så att vi kan skanna av era biljetter. Och i övrigt så passar vi på att önska en trevlig resa. Ja, det här är
tankar? Thank you.
är på Lidingöbanan. Jag var faktiskt konduktör på Lidingöbanan. Ja, som drivs på stopp. Som märks av, liksom, drivs också på spårvägen. Ja, jag var konduktör på det. Men jag började få höra om Saga Rail redan, tror jag, hösten 2017. Jaha, det var det var tidigt i alla fall. Jag hörde... Jag har kollat på postvagnen på SJKs forum där. Det snackades om att de här tågen skulle kanske återvända. Så kom det upp att Saga Rail var på en stor grupp där då. Och det var nog redan i faktiskt november, tror jag. Det var ganska tidigt. Det var några få tidigare. Så att, och jag var ganska positiv inställd till det. För att pendeltåget tyckte jag faktiskt var för unga för att skrotas, tycker jag personligen. Jag tycker att de var mycket gott skick. Det är i alla fall flera enheter. Vissa var kanske titta, men de här enheterna här var mycket gott skick, tycker jag. Och jag tycker att det behövdes en fik också mellan Norrköping och Stockholm. Jag tycker att komforten är okej faktiskt och sånt också. Och priserna är också ganska bra också. Särskilt när SJ har slutat Intercity på sträckan Norrköping och Gävle, när man inte kan åka med ringbordet, så här mycket bra alternativ. Mycket bra åka med, tycker jag. Och särskilt att det går i Nyköping också. Och för den här sträckan på banan som inte klarar av liksom en viss, som max klarar av liksom 130-140, så är det här väldigt bra, tycker jag. Användning av tågen också. Och jag har ganska nöjd resa hittills faktiskt, så jag kommer tipsa många vänner också. Det är bra. Så här, alla på Stockholms spårvägar vet om det här också. Det var ett stort diskussioner om det. Vad har du själv åkt? Jag åker på utflykt nu, en tågluftsresa eller till Norrköping. Där har jag ändå tänkt att hitta på något under helgen. Det var liksom länge sedan jag var ute. Ja, det var senast i december, jag var på tågluft senast. Det är ändå lite roligt. Men det var länge sedan jag åkte den här banan i Nyköping. Så det var också ett något tillfälle för jakt och njuta. Det är ja, precis. Så var det premiär åk också, det var lite vissa. Och du då, hur ritade du? Genom Svenska Spårvägssällskapets diskussionsforum. Jaha, ja. Som jag aktivt deltar i. Och när jag fick höra att liksom 8 enheter skulle bevaras i slip och skrotning, då var jag liksom hur lycklig som helst. Liksom. För jag älskar verkligen de här gamla pendeltågsmotorvagnarna. De är så underbara att åka i. Så det var jag väldigt glad över. Så sen dess så likade jag på Facebook-sidan då. Ja, det är bra. Det är ganska undrande för ni som gillar det. Ja. Så när jag hörde att ni gjorde ett biljettsläpp så frågade jag min kompis här direkt. Du, ska vi ta en provtur? Ja, så då köpte jag biljetterna då. Så tänkte jag, Norrköping blev bra. Ja. Och liksom, fram och tillbaka kan man ha lite kul där. Är det på de två vägarna man körde också? Jo, jag tänkte det, bland annat. Ja. För jag har varit både i Linköping och i Nyköping för inte så länge sedan. Ja, okay. Så då blev Norrköping den här gången. Sen är det också väldigt bra också, de här tågen i Skånetrafiken, så det är inte de här tågen utan att det börjar få mycket längre sträckor. Jag har SJ typ köpt de här tågen i Uppsala och sånt. Så att det är faktiskt ganska stort plus att man istället för lätten. Så att jag tycker faktiskt att det uppfyller alla mina krav som helst. Liksom, och när man tänker liksom på sträckan också, alltså unga har för sina lätthållsladdare, så det är inte ofta sena vägen. Ja, det är inte bra. Nej, precis också. Det är precis. Det enda liksom som man kan... som också ganska bra som man gjort också var att man marknadsför tåg och ganska bra så att det är rosa tåg. Vi sticker ut. Och det är viktigt att sticka ut i branschen liksom, när man ska marknadsföra nya saker. För ett rosa tåg sticker verkligen ut folks vilja liksom. Så det var verkligen bra att man valde rosa. Det var helt färgbar också. Det enda som kanske man kanske liksom under översikt kanske är wifi. Sen något annat tycker jag inte behövs liksom. Det har ju många uppkopplingar ändå. Liksom, det har ju mycket uppkopplingar med trafikcentral och sånt också. Och det går inte att med X60, S-en har ju fortfarande inte liksom wifi-tågen. De har inte lärt sig varken wifi eller toalett. Nej, och de är typ enda i hela Sverige. Ja, men typ. Som inte har toaletter. Ja, de går skämmas tycker jag personligen. Och sen också på Lidingöbanan har vi ju wifi på våra spårvagnar. Men Lidingöbanan är liksom lite, man säger såhär, ringa spårväg. Den är gammal järnväg egentligen. Liksom, så att vi var också, i alla fall fram där, så fick liksom wifi-tågor också. Och det har nog faktiskt varit ganska uppskattat liksom. Men man får vänta av tills tekniken kommer när man börjar komma med liksom så här bättre liksom täckning och sånt också i områdena. För de som ser på nya bestämmelser liksom, vad ska man säga, mobilnätverket som är utbyggt liksom,
gör sina 5G på det kanske man kan satsa på marknaden. Innan dess kanske man ska vänta med det. Det kanske blir för dyrt kostnad eller så blir det som att säga så här. Det är för dålig uppkoppling så att det är värt priset liksom. Så när, men när 5G lanseras då kanske kommer mot tänka på att satsa marknaden. Ja, yes. Yes. Vi ska invänta mätande tåg, men det är planerat så, så att vi ligger precis som vi ska enligt vår tidtabell. Ja. Ja, ja, så får du berätta igen för andra. Ja. Pluggar du eller någonting? Eller? Ja, jag skickade till mina kompisar på Snapchat. Ja, bra. Jag måste komma, vad fint, jag håller på att plugga röst. Ja, bra. Du åkte också tidigare, du? Jajamän. På Facebook. Näringslivsdirektören. Just det, nu kommer jag ihåg. Det var du som var med i utvecklingen i Norrköping. Ja, just det, så att vi skulle hitta turismen. Samarbete, ja, just det, precis. Billigt resande till Norrköping. Ja. Absolut. Det har varit en bra eftersom. Det har varit väldigt bra. Ja, det har varit väldigt bra. Det har varit väldigt bra. Jajamän. Särskilt när det är sitter med vindbundet, inte sitter med det, inte med det.